Oljan föll 30% i öppning och drog med sig nästan allting ner. Stockholmsbörsen öppnade ner 6-7%. Och vi har, som ni hör, en hel del att prata om idag. Och det ska jag göra med Georg Norberg. Och sen ska Kiran Zacharias visa lite grafer. Det är den 9 mars och det här är FN Marknad. Ja, Kiran Zacharias, vad händer egentligen på oljemarknaden? Ner 30%. Ja, vilken dramatisk start på veckan, eller slut på veckan om man var uppe sent igår. Vi såg ju kraftiga oljeprisfall efter det att då OPEC plus, egentligen samarbetet mellan OPEC och Ryssland, visade sig imploderat. Mm. Och Saudi, det var Ryssland som sa nej till de här produktionsneddragningarna som man diskuterade under förra veckan. Och då svarade sen Saudi med att man kommer att gå ut och höja produktionen istället för att sänka produktionen som var tänkt att man skulle komma överens om. Mm. Och det här kommer ju i ett läge där coronaviruset redan dämpar efterfrågan där ute. Så att vi har redan ett för högt utbud i dagsläget. Och på det nu så ska Saudi då gasa. Och dessutom så kommer man införa rabatter till Europa till exempel. Också varför gör man så? Varför gjorde de så här? Ja, men det har att göra med då responsen att man vill inte bli mobbad utan man vill befästa sin dominans skulle man kunna säga. Om vi tittar här är då utvecklingen på oljemarknaden. Vi ser en ganska lång tidsserie här men det är bara för att visa att fallet som vi såg här som var initialt nedåt till 30%. Vi får gå tillbaka till 90-talet innan vi har sett en större fall än så. Och under året här så har vi sett ett rejält nedställ här i oljan. Går vi framåt på nästa graf här så ser vi produktionen. Och det här är en viktig graf. Vi ser att USA har seglat upp och blivit världens största producent av olja på bekostnad då av att vi har sett en lite avstannande trend här både i Saudi och i Ryssland. Så att när OPEC och OPEC plus då har infört produktionsneddragningar så har det varit på bekostnad av att USA har vuxit. Mm-hmm. Och nu säger Ryssland då att man vill inte tappa mer marknadsandelar och att man då inte går med på den här produktionsneddragningen och att man då också tillsammans med Saudi kommer att öka produktionen. Så att nu sätter man kranarna på max helt enkelt. De gör det för att sätta dit USA man då. Ja, men det var väl, man spekulerar i att det var därför Ryssland valde att göra som man gör. Och Saudi vill då i sin tur straffa Ryssland att rätta er i ledet. Det är så här vi ska hantera den här nedgången. Och det här, som jag var inne på innan, det här blir ju en ny dimension av osäkerhet där ute. Så det här spiller ju över till andra delar än bara råvarumarknaden. Mm. Då. Räntan framför allt, vad är det vi ser här? Ja, vi tittar på den. Nu ska vi se här. Det är den 30-åriga räntan, även om det står den 10-åriga där, som faktiskt har kommit ner under 1%. Så historiskt låga räntor i USA. Och den bilden man ser och hastigheten ner här det är ju att räntemarknaden prisar in något form av recessionsscenario framåt. Mm. Alltså en väldigt dyster bild. Samma bild får man delvis i börsen, men det är inte ovanligt att vi ser stora sättningar på börsen. Men liksom lite mer optimistiskt ändå på börsen. Man skulle kunna säga kanske att man ser mer en V-formation. Alltså att det blir en skarp nedgång, men att man sen kommer ta igen det mesta. Medan räntemarknaden mer prisar in en mer U-formad återhämtning så att det kommer ta lite längre tid. Mm. Tittar vi på den amerikanska centralbanken Fed som var ute och sänkte räntan med 50 punkter förra veckan så prissätter man nu nästan 3 räntesänkningar till på marsmötet nästa vecka, så 75 punkter sänkningar. Och det går inte att utesluta att man kommer att gå ut redan innan dess och göra vad man kan. Oväntad sänkning till. Ja, fortsätter det vara så här stökigt på marknaden så är det ingenting man kan utesluta. Ja, och nu tittar vi inprisningen på slutet av året. Då räknar vi att man har gått ner till nollan eller det intervallet strax över det. Och ni hade ju gjort era beräkningar efter coronaviruset hur mycket det skulle straffa börsen. Men det är såklart svårt att säga. Och så kommer det här. Kan man säga någonting om närmaste framtiden? Alltså, om man tittar i skolboken så tänker man när oljepriset faller att det ska ge en efterfrågestimulans. Så att realekonomiskt så ska det vara positivt. Men sen så kommer det en annan dimension på det och det är ju den här osäkerheten på finansiella marknader. Och även om de hushållen har kanske lite mer pengar att spendera så gör det, när det skakar ordentligt på finansiella marknader att man är orolig så man kanske ändå väljer att avstå från den här konsumtionen. Så att nettoeffekterna av det här prisfallet är ofta då blir negativt och att man kanske underskattar de negativa konsekvenserna. Mm, tack så mycket, Kiran Zacharias. Och jag känner att jag behöver prata med en som har varit med om börsfall förut. Och det är ingen mindre än Georg Norberg, en riktig veteran. Hur mår du idag?
Ja, jag mår väl som de flesta som är engagerade i den här finansbranschen. Inte så bra. Alltså, det räckte ju på något sätt med det här coronaviruset. Det var ju fullt upp att försöka begripa hur det skulle kunna påverka oss. Ja, för jag satt i morse och försökte förbereda den här sändningen, men det blev helt enkelt för mycket. Var ska man börja? Man får väl ändå börja med det här coronaviruset. Och där har vi ju då hunnit sätta oss in lite grann i vad det där viruset är. Inte för att vi har blivit några virologer, men jag hade förmånen att få lyssna på en som däremot är det, då, som heter Björn Olsen. Eller Olsen. Mycket välbesökt möte kan jag ju säga att det var. Och det var ingen som såg särskilt glad ut när han höll sin genomgång. Det här viruset är dock, om vi ska vara lite positiv, enligt honom då, det är inte the shit. Det är inte det som ska radera ut mänskligheten. Nej. Det var han väldigt tydlig med. Däremot är det ju så att om man är i riskgrupp, det vill säga äldre och har andra sjukdomar, då är det inte helt bra, så att säga då. Så att det var väl en sak han berättade. Han tyckte väl inte heller att den information som har kommit från det här folkhälsodepartementet eller vad det heter, med den här Anders Tegnell då, som brukar vara med Aktuellt. Han tyckte väl inte att det var så hög kvalitet på det heller. För han hade ju direkt haft en del direkta fel. Mm. Att barn inte skulle smittas. Mm. Det är ju självklart att de gör det. Och så vidare. Men om vi bortser från att det inte är det farligaste viruset eller vi har haft mot mänskligheten, så är det såklart många som är oroliga över att folk blir sjuka, produktionen stannar av, folk sätts i karantän, ekonomin sätts på paus. Det är väl det man är rädd för egentligen? Absolut. Det har ju fått stora konsekvenser. Börsen reagerade inte särskilt mycket på det här när det höll sig till att vara en provins i Kina. Mm. Men när vi då fick ett stort utbrott i norra Italien, då reagerade börsen. Och det har vi hållit på att reagera på nu då, på lite olika sätt. Och så kommer det här oljemötet. Ja. Och för säkerhets skull så satte ju då Italien hela den här regionen, 13 miljoner människor, i karantän. Mm. Och tittar man då explicit på Italien här, så är det ett lite speciellt land. Det är inte så att... Om vi går tillbaka lite till finanskrisen, då var det ju vitlöksbältet, och centrum för vitlöksbältet är Italien, eftersom det är ju så stort land. Det är ju ett av Europas absolut största. Det är extremt skuldsatt, och just i norra Italien, det är ju där den industriella delen ligger. Resten av landet ägnar sig ju åt turism, och den har ju då fallit bort. Och sen ovanpå det så sätter man hela industrin i karantän. Mm. Så att det här var ju absolut nog för en vecka. Men sen blev det ännu värre. Nu blev det ännu värre, ja. Det här var ju en väldigt oväntad utveckling. Och om vi ska hitta några, så att säga, syndabockar kanske man inte ska säga. Men vad är det här som händer då? Jag tror ju att den här MBS, den här Bin Salman, han reagerar ju rätt så känslomässigt här. Han vill ju positionera sig, och det var ju uppenbart så att han lät tillfångata några av sina kusiner och någon farbror. Så att det pågår en maktkamp i det saudiska kungahuset, och där den här Bin Salman vill ju spela första fiolen här. Mm. Och han reagerar ju rätt så känslomässigt när Putin inte gick med på att sänka produktionen med 500 000 fat, vilket de flesta nog trodde att han skulle göra. Mm. Utan istället valde att ge en käftsmäll till i princip hela västvärlden. Det är ganska oschysst, men nu är ju Putin kanske inte så där speciellt schysst. Kan man skjuta ner ett passagerarplan över Ukraina, så kan man nog göra det mesta. Ja. Och dessutom blåljuga om det. Så att, här har vi ju en speciell situation. Det där får ju då oljepriset att fullständigt haverera, eftersom Saudi just svarade med att sänka priset och göra en utbudschock. Mm. Som är så under natten här. Ja. Och vi kan väl titta på hur Stockholmsbörsen och DAX tog emot detta. Ett riktigt ras här under morgonen. Och de sektorerna som klarade sig allra sämst är ju då oljan och gas. Jag såg lite öppningen i Norge då. Oslobörsen är ju en oljebörs. Och DNB printade 100 kronor, omsatt 900 000 aktier. Så blev det börsstopp. Och nästa kurs var 117, vilket var rätt mycket ner det också. Mm. Så att här, många av de här Equinor, och Aker Oil och prospekteringsbolag, de har ju fullständigt fallit ihop. Mm. Men när man ser det här då, 15% förra veckan ner var norska börsen där. Nu är det väl 10.
Ja, och kronan, eller norska kronan också bara rasar. Men när man, för förra veckan så pratade vi såklart mycket om börsfall och coronaviruset. Och experterna säger då, ta det lugnt, sitt still i båten, gör ingenting panikartat. Men nu när det här händer och när det, båten går sönder, det forsar in vatten i båten. Mm. Det är inte så lätt att sitta kvar lugnt då. Hur hanterar man det här, du som har varit med förr? Ja, om det är någon hjälp att jag har varit med förr, det vet jag inte. Men det är kanske någon hjälp är det. Och det är väl så att även den här krisen kommer vi att hantera. Absolut, det kommer vi att göra. Hur då? Men det känns inte så just nu. Nej. Men det kommer vi att göra. Och hur vi ska göra det? Ja, vi kan ju ta det här med coronaviruset. Så vi hade ju bestämt att jag skulle vara här den här dagen. Hade jag vetat att vi skulle först få ett coronavirus och sedan skulle vi få en oljeutbudschock, då är jag inte helt säker på att jag... Hade du inte dykt upp då? Nej. Men nu sitter jag här. Så man får ju stå för det man har sagt att man ska göra. Men coronaviruset, det finns ju faktiskt någon liten positiv detalj här. Om man nu inte tror på att kineserna levererar korrekt statistik, så har de ändå visat att det planar ut, så att säga. Antalet smittade planar ut. Men Sydkorea har ju också någon slags liknande situation. Att antalet smittade planar ut, så att säga. Det ökar inte i den takt som det gjorde initialt. Så ser det ju inte ut i Italien. Där har vi ju fått höga siffror här nu i helgen. Mm. Både på antal insjuknade och antal döda då. Så man ska vänta ut det? Så att vi var ju ganska så liksom på gång lite med det här då. Börsen är ju alltid positiv, alltså vill alltid titta framåt. Förutom när det ser ut som det gör just nu. Mm. Om vi går tillbaka lite när vi hade den här så kallade multipelexpansionen, det var väl när Lars och jag var här senast, så var det ju happy days. Och då vill börsen gärna titta några år framåt. Men när det ser ut som det gör just nu, då tittar vi 2 veckor tillbaka och säger, oh, vad läskigt det är, nu kommer det bara bli värre. Det finns ett uttryck från börsgolvet där när det är såna här dagar som så länge det finns en kurs kan det gå ner. Mm. Inte så upplyftande. Men alla såna här händelser historiskt som jag har varit med om har ju så småningom rätt ut sig och resulterat i att vi har återfått modet och börjat handla upp aktier igen. Det kommer... Men fallet idag, hur likt är det 2008? Är vi där? Nej, men det som är lite läskigt med det här, det är ju att vi kan få skuldkrisen 2.0. Okay. Och nu är det Italien då. Mm. Som jag nämnde då, deras land är ju rätt så bräckligt. Det var vi fick se 26 juli 2012, alltså några år efter finanskrisen, när det liksom inte ville sig riktigt, va? Vi fick ju ingen ordning på det. Det var då Mario Draghi gick ut och sa I will do whatever it takes på sin maffia engelska. Och det fick ju faktiskt börsen att repa nytt mod och vi kom tillbaka till någonting. Mm. Vi har hållit på med den här sega återhämtningen sedan dess. Och frågan är väl om det egentligen är någon större återhämtning. Men vi har ju muddling through. Mm. Så har det sett ut. Skulle vi nu få på grund av coronaviruset i kombination med en fullständig kollaps i oljesektorn, något slags problem kring Italien som redan har rätt så usla siffror, då förväntar mig att få se Lagarde, Christine Lagarde, mm, att komma ut och kanske med lite fransk brytning då säga att vi kommer att göra vad vi kan för att hjälpa Italien. Man har ju hjälpt Italien, ECB har ju hjälpt Italien. De låga räntor som Italien har haft, det är ju inte på grund av att deras ekonomi ser särskilt bra ut. Men nu finns inte... Nu finns inte Storbritannien kvar och kan hjälpa till. Nej. Det... Kommer det bli problem? Ja, det är det ju. Storbritannien har ju haft en stor vikt i EU och de är ju på väg ut nu. Så att nu saknar vi ju deras mod och courage i såna här kriser. Vad också Storbritannien har kunnat göra historiskt, det är ju att stå upp mot ryssarna, eller mot Putin då ska vi säga. Vi ska inte blanda in folk, för de har nog inte något med det här att göra egentligen. Utan det är nog oligarkerna i Kreml, eller kleptokraterna som de också kallas för.
Så allting låter ju väldigt dystert. Jag vet inte om det har med ditt dystra tonläge att göra. Eller... Ja, alltså, det är ju inte så jäkla... Kan vi hitta någonting positivt? Ja, finns det några vinnare här? Vi såg ju att de flesta sektorerna går ner på Stockholmsbörsen, ja. Men finns det någonting positivt? Ja, det finns ju alltid någonting positivt. Och, det som var lite svagt positivt, det var väl då att det sydkoreanska smittade gick, planade ut lite. Det var väl vad jag hade tänkt. Hoppas få nöja mig med att konstatera. Har vi inga sektorer då på Stockholmsbörsen som man tror kommer klara sig mindre värre än de andra? Ja, det... Eller är alla förlorare? Jag tror att de som säljer sina aktier i panik köper nog inte ICA för att gömma sig i ICA-affären. Det är nog ingen vidare bra idé heller. Därför relativt sett kommer den bli ännu mycket dyrare. Den har ju alltid varit för dyr och nu blir den ju relativt sett för dyr igen. Så säljer man sina aktier i panik så hamnar de nog förmodligen i kassalådan. Och så tänker man att när jag blir modig igen så ska jag gå in på börsen. Så att det ackumuleras ju upp pengar på sidlinjen. Det som är svagt positivt, men mycket svagt då, som Zacharias också nämnde här, det är ju att ett lågt oljepris har ju en viss stimulativ effekt. Mm. Men den är ju väldigt avtagande eftersom vi har ju ställt om så mycket. I Sverige är det ju ytterst lite diesel vi använder och den går ju huvudsakligen till transportindustrin. Vi bränner ju inte olja längre på det viset. Vissa länder gör det, Kina gör det. Svagt positivt skulle också kunna vara att det här skulle kanske kunna rensa ut de riktiga bottennappen i världen. Jag tänker då på Venezuela och Iran. Venezuela borde väl lyset släckas för gott nu. Och Iran, kanske det iranska folket äntligen kan resa sig. Nu råkar de i och för sig ha coronavirus då, men det är ju bara 30% som stöder de där mullorna där. Och du och jag skulle kunna sitta här hur länge som helst och prata om det här. Men vi ska avrunda. Men innan det, vad är det vi ser här bakom oss? Jo, det här var ju förra veckan då. Fredags morse så tog jag den här bilden för att jag ville försöka muntra upp de som är intresserade med att solen går upp även imorgon. Och det här var ju väldigt fin soluppgång i fredags morse. Men det var ju dock då innan Bin Salman gjorde en utbudschock i oljepriset eller i oljeutbudet. Men förmodligen kommer solen gå upp solen även imorgon. Kommer att gå upp imorgon. Jag kan inte svara på hur lång tid vi ska ta på oss för att genomlida det här. Hade det bara varit det här coronaviruset så kommer det ju att senast toppa i höst. Mm. Men redan nu när vi får lite fuktigare luft och det blir mer sol så går ju också den här smittrisken ner. Va? Så att det hade vi nog kunnat hantera på en kortare tid. Nu får vi se helt enkelt. Ja. Avvakta och drabbas inte av någon panik. Och bli inte heller panikslagna över att EFN-marknaden är slut. För vi är tillbaka igen imorgon och då gästas vi av Henrietta Torell. Så häng med oss då och tack så mycket.